Oikeastaan mä en näe sillä hirveästi eroa, että onko ollut kiusaaja vai kiusattu. Mä näen enemmän nämä tilanteet ja olisi hyvä nähdäkin ehkä ennemminkin konflikteina tai tilanteina, jota lähdetään selvittämään. Että tämmöinen roolitus voi olla ehkä jopa turmiollista siinä alkuvaiheessa ennen kuin on selvitetty, että mitä siellä todellisuudessa on tapahtunut. Et toki kun kuunnellaan sitä omaa lasta ja niin tuetaan siinä tilanteessa, niin kun sitten ollaan sinne kouluun yhteydessä, niin olisi aika hyvä yrittää myös vanhempana sit nollata se tilanne, eikä lukita omia ajatuksia, vaan että olisi avoin kuulemaan sitä niiden muiden näkökantoja, koska olisi tosi tärkeää kuulla, miten siellä koulussa se tilanne on havainnoitu, mikä on se opettajien näkökulma siihen tilanteeseen, plus sitten myös se, että mikä on niiden muiden lasten vanhempien näkemykset. Me Vanhempainliitossa ollaan pitkään jo puhuttu sitä, että se kodin ja koulun yhteistyö pitäisi aloittaa positiiviselta pohjalta. Eli niin vanhemmat kuin myös itse asiassa oppilaatkin on sitä mieltä, että sieltä koululta olisi eka yhteydenotto olisi paljon mieluummin semmoinen positiivinen kuin sitten tämmöisessä jossain konfliktissa tai isossa riitatilanteessa. Eli silloin älyttömän hyvät vaikutukset näiden selvittämiseen mahdollisten konfliktien ja tapausten, jos me aikuiset tuntevat jo toisensa. Monesti koulun puoletkin odotetaan, että ollaan yhteydessä aika matalalla kynnyksellä, niin kuin kodeista oltaisiin sinne koululle yhteydessä, mutta tavallaan se pitää myös rakentaa sen tarpeeksi luottamuksellinen suhde, jotta ne vanhemmat uskaltavat olla aroissakin asioissa yhteydessä. Ja sama pätee myös toistepäin. Ei ole aina helppo olla tuntemattomaa ihmiseen sieltä sinne koteihin yhteydessä. En god samverkan mellan hemmet och skolan, mellan föräldrar och lärare består av en god kommunikation, av att man lyssnar på varandra, att man får föra fram sina egna åsikter, att man träffas tillräckligt ofta så att man blir trygg i den där situationen och man känner sig bekräftad och sedd. Det viktigaste för föräldrar tror jag är att man känner att de bryr sig om ens barn i skolan och att man som förälder blir hörd. Och när ditt barn börjar i småbarnspedagogiken så då är det kanske första gången du ger över ansvaret för ditt barn åt någon annan vuxen. Och då är det viktigt att du känner förtroende för den här personen. Och detsamma gäller nog när ditt barn sen börjar i skolan, i förskolan och på ettan. Då är det igen nya människor som möter ditt barn. Och där är det egentligen helt samma sak. Ditt barn har blivit äldre men ändå så har du en oro för ditt barn och det är viktigt att du känner att det här barnet blir väl bemött av vuxna människor som bryr sig om. Sen när barnet blir äldre och börjar i årskurs 7 och också på andra stadier så tror man kanske lätt att föräldrarna inte är så viktiga mer. Men det är lite en myt. Föräldrar är viktiga också för äldre barn och ofta i större skolor så kommer det barn från olika skolor och då är det extra viktigt att man också ser föräldrarna som den viktigaste samarbetsparten för alla som jobbar i skolan. Som förälder så kan du helt konkret börja med att tala med ditt eget barn om vad mobbning är och sen också ta avstånd från mobbning. Det har visat sig att det har jättestor betydelse att man som mamma eller pappa eller som vårdnadshavare talar med sina barn om att man inte godkänner mobbning. Sen ska man med låg tröskel alltid ta kontakt med skolan om man är orolig. Och skolan ska alltid ta, och daghemmen, föräldrarnas oro på allvar. Sen tänker jag att en föräldraförening kan göra mycket tillsammans med skolan och daghemmet fundera vad är vår roll i det här sammanhanget? Hur kan vi bidra till att mobbning inte kan slå rot i vårt daghem eller vår skola? Jos sieltä koululta, kun ollaan yhteydessä mahdollisesti jossain tällaisesta ristiriitatilanteesta, niin monesti hyvä muistaa koulun puolelta, että nämä on myös aikamoisia kriisejä vanhemmille. Eli sitten tulee peliin se, että millaiset kokemukset esimerkiksi vanhemmalla on omista kouluajoista ja millainen luottamus siihen koulujärjestelmään on. Ja tämä voi tuoda aikamoisiakin ajatuksia ja muistoja pintaa. Ja hyvä muistaa, että monelle kuitenkin vanhemmalle yksi suurimpia pelkoja saattaa olla se, että miten oma lapsi pärjää siellä koulussa ja tuleeko hän mahdollisesti kiusatuksi. Ja sen takia näistä olisi hyvä puhua jo etukäteen, esimerkiksi vanhempainilloissa, että miten näitä asioita meidän koulussamme käsitellään, mikä on meidän tapamme selvittää näitä. Ja kyllä mä mielellään osallistaisin itse asiassa vanhemmatkin näiden suunnitteluun, että miten te haluaisitte, että olemme yhteydessä ja miten toivotte, että näitä asioita käsitellään, koska se sitouttaa huomattavasti parempia vanhempia myös sit siihen kouluyhteisöön ja näin päästään lähemmäksi semmoista tiiviimpää yhteistyötä, mikä myös auttaisi näiden mahdollisten erilaisten ristiriitatilanteiden selvittämistä.
För att motverka mobbning effektivt så måste man ha en plan och de flesta daghem och skolor har ett antimobbningsprogram man följer. Men utöver det så tänker jag att det är viktigt att faktiskt sätta sig ner och tillsammans fundera, skolan, daghemmet och föräldrarna, föräldraföreningen, hur ser det ut just här hos oss? Hur ser vår årsklocka ut? När skapar vi gemenskap och trivsel? När jobbar vi mera fokuserat just med mobbning? Hur gör vi föräldrar medvetna om vad mobbning betyder? Vad föräldrar kan göra? Vad är skolans ansvar? För om man bara har ett program men inte tänker ut hur man ska jobba systematiskt med det, så då faller det lätt i glömska. Så att det här är ett arbete som måste vara hela tiden pågående. Det måste löpa som en röd tråd genom hela verksamhetsåret. Det står ganska mycket i läroplanen om vad skolan ska göra för att samarbeta på ett bra sätt med föräldrar. Och på Hem och skola har vi nyligen tagit fram ett material som heter Familjevänlig skola. Och det är ett material där vi vill hjälpa skolor att jobba professionellt och målmedvetet med en god samverkan med föräldrar, både på individnivå men också på gruppnivå. För vi vet och forskning visar att en god samverkan med föräldrar leder både till trygghet, det ökar på tilliten, men det skapar också och bidrar till bättre skolframgång för elever.